Alikeita, du har nu anslutit till laget i Stockholm. Hur är känslan i kroppen? Nej, det är bra. Jag ser fram emot att, att vi har match, en ny match imorgon. Och det var kul att träna idag. Du stannade hemma som en försiktighetsåtgärd. Kändes det annorlunda att se ÖFK hemma från soffan? Ja, försiktig. Jag hade hjärnskakning. Mm. Det är väl, det, man måste vara hemma då. Ja. Så, det var jobbigt faktiskt. Jag var väldigt nervös att kolla på, kolla på TV. Det kändes annorlunda. Men det är skönt att vara tillbaka. Hur känns hjärnskakningen nu? Är det bra? Ja, jag är bra. Annars skulle jag inte träna. Imorgon ställs vi mot Djurgården. Hur är tankarna inför den matchen? Det känns roligt. Vi möter ett riktigt bra lag. De ligger etta, så det ska bli en rolig utmaning. Vi har mött dem på försäsongen två gånger och ska nu ställas mot dem ännu en gång. Vad behövs från vår sida för att ändra matchbilden jämfört med tidigare? Det behövs att vi är bättre med boll och bättre utan boll. Så vi måste göra allting rätt imorgon för att ta tre poäng.